välkomna till The Destroyer of Destroyer. Okej, vi har ett vi har glasögon fack. Med glasögon i. De senaste. Med de senaste finaste bågarna och glasögon. Och den senaste är Nintendo 3DS. Nintendo 3DS. Med inbyggda dataspel. Och kamera och mic. Det kostade 10 000 kronor. Japp, för vi har fått ett specialpris. Japp. Då kör vi helt enkelt. Ja, så. Japp, då är de borta. Och Nintendo. Vad blir Nintendo? Nu vet alla barn att man aldrig får köpa det här, för det här är bara skräp. Samtidigt som den här pinnen bara skräp. Ja, det var allt för idag. Hej då!